Ann älskling, sitt här nu. Medan gröten kokar bäddar jag sängen. Ettan! Sådana där rena lakan, vet du om vi har det någonstans? Ettan! Hallå! Kom, Ettan! Kom, Ettan! Du skulle vänta igen. Så, va? Madame, voulez-vous, madame? Nej, voulez-vous, madame? Alla garage bagage. Hej, Lina. Roberta. Åh, fru Mjumstedt. Nej, vilken underbar lägenhet ni har här. Ska vi dansa? Men snälla, ni sitter här. Va? Han har tvingat mig att dansa hela förmiddagen. Och herr Mjumstedt, var befinner han sig? Han är där inne och bäddar sängen. Vilken gentleman, va? Mina damer, ursäkta mig, jag drar mig tillbaka till sovgemaket för att ackompanjera min kompanjon. Alltså, herregud, Betta, vilka gentlemän de har blivit, va? Jag är helt slutkörd. Du, vet du vad ni gjorde? Du, han skulle upp mitt i natten och gå på toa, va? Och då skulle han ju prompt väcka mig. Varför det? Damerna först. Nej, men det är ju fruktansvärt, Ina. Vad ska vi göra? Nej, men god morgon, fru Lind. Får jag fresta med lite frukost? Frukost? Då? Jag vet inte. 1, 2, 3. Varsågod och sitt, mina damer. 1, 2, 3. Nils, du kanske som en hjälper mig att duka. Oh, ja, visst. Tack ska du ha. Varsågod. Tackar. Varsågod. Tackar. Och så där. Ja! Mwah! Fru Lind? Nils? Bettan? Och jag själv. Ja, smaklig måltid då. Ja, det ser ju gott ut. Mmm, smaskas. Får jag kanske fresta med en liten klick till? Nej, tack. Det räcker, Rolf. Ägg och bacon, kanske? Rolf, laga ingen mer mat till mig. Dra inte ut några fler stolar. Öppna inga fler dörrar heller. Du tycker inte om mitt nya jag? Ja, Rolf, jag är så glad att du försöker, men jag tycker inte detta var särskilt lyckat. Vadå? Jag vill inte ha dig till frukost, jag vill inte ha en fjolla heller. Och snälla, Rolf, låt mig laga maten. Behöver du inte laga mat mer? Nej, men Rolf! Men jag vet att du gör detta för att göra mig glad. Du kan väl hitta på något annat istället? Du kan väl bjuda mig på kondis? Ja, Lise, så bjuder du Ina. Va? På kondis. Kondis? Ja. Gud, vad trevligt! Ja, men... Ta på er paltorna då, så vi kommer iväg någon gång. Jag kom in! Hej. Jag är precis nyinflyttad här och... jag undrar om du har en hammare att låna ut. Va? En hammare. Hammare, ja! Jo. Hammare! Var ska det bankas? Ja. Vi har spik också. Ja, det är många saker. Många saker, ja. Självklart! Vi ska bankas. Ja, jag tänkte på många saker då. Men får du passa dig i din späda lilla kropp? Ja. Klarar inte det?
Jag kanske ska lägga mina här. Det här huset, här har vi starka väggar. Ska vi tränga in något här, så då vill det till riktiga krafter. Jag kanske får hjälpa till, banka. Ja, men vilken gentleman. Ja, men då kanske jag får lov att bjuda på lunch. Ja, tack, varför inte? Var bor damen? Bara två trappor upp. Bara två trappor upp? Men då kanske jag får visa vägen. Ja. Det här, varsågod. Och är det två trappor upp? Där är det stopp i avloppet. Jag kan hjälpa dig med hårbollarna där, det är svårt.